Hej mina vänner. Mm, idag är det lördag, eller ja? lördag precis. Lördag den fjärde februari. Hur mår ni? Ja, jag mår mycket bra. Som vanligt. Nu kanske det kommer en katt här som vill ut. Mm, ja, bara kort uppdatering idag egentligen. Lite senare också. Ja. Här går allt sin väg. Här ligger en Naja. Vi mm, har ju med Giten att göra. Och äh, det blir till slut blir det helt vansinnigt. Ja. Äh, äh, egentligen, ja egentligen precis. Äh, jag vill äh, inbjuda Carl till visningen. Mm kan det bli ett bra tillfälle att äh, träffa folk som är bröda i många avseenden. <hör> mm. Visning, Karl Det skulle vara kul. Också att träffas äh, på något sätt, så igen, äh, efter Anö. Och äh, var man är och så vidare. Ja, ja här som sagt, äh, äh, vi har äh, fått lite besvär. Alltså med den där visningen imorgon är men vi klarar av detta, det tror jag. Mm. Det hänger med fräsaren ihop. Mm. Ja. Mm. ja, nu har vi en uh, ny fräsare. Mm. Som uh, fräser ploppen om man så vill. Mm. Uh, och uh, vi vet inte om den... Uh, det, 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 egentligen spelar det inte någon roll eftersom den också uh, funkar utan ploppen, bara på ett annat sätt. Och in, där behöver man lite, lite mer uh, bensin eller diesel. Uh, vad man nu har. Ja, men uh, vi vill ha ploppen mm. uh, Och uh, uh, den kommer snart. <laughs> Men vi, vi, ambitionen är i alla fall imorgon, visa grejen. Annars blir det på måndag. Mm. För den behövs ju i princip. Den är, den, den är alltså den måste vara precis som den var. Mm. Innan vi också går med den där måtten ut. Mm. De riktiga precisa grejerna. Ja. Uh, ja, det var i princip allting. Ja, uh, ni kanske tittar på dockhouse.se, nej, nej alltså på dockhouse på, på youtube. Uh, 2022. Uh, det har vi lagt upp en jättekonstig video i min värld. Alltså inte så konstig. Uh, jag tyckte det var en konstig debatt som uppstod i något avseende. Med vapen och allting så. Ja. Uh, jag vet inte så riktigt. Ibland misstänker att någon vill bygga upp ett hotbild. Mm. Alltså, alla som känner mig, ja, jag, jag eller jag kan säga, jag har aldrig skadat en människa i mitt liv. Aldrig. Aldrig. Om jag säger aldrig, då säger jag aldrig. Mm. Det uh, våldsammaste jag har gjort, tror jag, i mitt liv är att min, ne, min, min, äh, Thea, min stora dotter, <kör> var på väg att springa ut någonstans i Ullinge. Då försökte jag hålla fast henne. Alltså, här uppe. Jag vet inte hur gammal hon var. Och så trampade hon mig i skenbenet, full ballet, mm. Okej. Okay. Det har varit våldsamt som jag har varit och mot någon annan har jag inte, jag har inga skulder, jag har inte skadat någon eller jag vet inte riktigt. Eller den som jag har skadat, den ska träda fram i fysisk eller vad vet jag form. Ja, jag känner mig helt befriad av detta. Och jag känner mig inte helt befriad, jag är helt befriad. Eller de ska träda fram. Men det är ju en del i mitt mission här.

Söndag? Nej, på torsdag det är en Nu har vi kastat om lite grann. Inte från kuggan Vi går nu till Folkets hus där. Vad vet jag? Jag vet inte så riktigt. Och vem som förhindrar nästa steget. Men det är nu relativt förhindringsfri som vi kan se. Och med Karl kanske. Och också alla poliser. Och alla är välkomna. Alla är välkomna. Titta på en... Då är ni... Då är ni uh, i den visning som det blir säger Alla tar med sina mobiltelefoner och filmar allting. Detta skulle vara det bästa. Mm. Och ni kan sedan säga vi har stått bredvid en git som funkar med bara vatten. För att, som sagt, hela huset är ju egentligen en så man säga. Sen jag, finns jag på Fjortof, eller Fritjof, oh my god. Oh my god. Fritjofs, han har ju i princip en hel grej på något sätt. Att allting funkar mycket, mycket, mycket bättre. Och dessutom, för det en gång till säger jag. <laughs> um, med Greta. Mm. ej Greta, vad säger du till oss egentligen? Tror du att vi är sjuka i huvudet, att vi bara leker i sanning eller att vi ljuger? Om du inte tror detta, då måste du ju fråga dig vem som ljuger i din omgivning? Du är välkommen här på onsdag till visningen du också. Mm. Det är ju, det, för, ja, Greta om du inte vet vad jag pratar om. Jag pratar om Git, jag pratar om en motor som har en utsläppsvärd i koldioxid med noll eftersom det kommer bara vatten ur detta. Och den drivs bara med vatten. Greta, fattar du detta? Okej, okay? det hoppas jag. Din omgivning, de har fattat sedan länge och förhindrar de där kunskaperna, att de kommer fram eh, med ett jävla sätt. Men det är ett slut nu. Nu är det allmän visning på detta. Eh, och ni kan se hemnet hemnet.se finns en objekt i Herräng som är som, eh, som en fastighet som eh, tillhör en som heter Josef Åkerblom. Uh, och den, uh, där gör vi en visning på vägen 46 i Herräng på onsdag klockan 13. Uh, ja, detta uh, vill vi visa. Mm. Och därmed uh, vi vill vi utropa den där visningen. Hur den, alltså det betyder Uh, vissa saker, att ni inte bara kan gå i huset, eller vad vet jag, hur många det blir. Eller så. Det, uh, huset kan man också titta på sen. Det är ju GIT-huset. Och uh, på något sätt så... Uh, och uh, ja, det är ju vissa saker. Uh, alltså, de, ja, jag tänker bara, oh, mm? uh, Nej, alltså det där visning av <laughs> giten Uh, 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 en apparat som bara går med vatten, Greta, okej? Okay? Som vi visar tills, alltså det, det gör vi naturligtvis inte nu på visningsdagen, att hur allting drivs och så vidare. Men vi, vi visar den att den går med vatten, alltså den går fram en och vi, vi slår på strömmen. Mm? Och den kommer man hälla i vattnet. Mm? Detta kommer vi att visa, en motor som bara går med vatten. Och lite, av, ja, ni har ju själv sett på Dockhaus hur den ser ut. Där kan man ansluta grejer, kan vi alla göra på plats. Mm. Det blir en jättestor fest och sen får ni uppleva EMI live. Mm. Okej, okay, det var bara mellanmål här. Uh, och Sänksson. tack så mycket. Jag önskar er en trevlig lördag. Vi skruvar här lite grann färdigt. Mm. Yes, då.